Jag tycker att det bästa med det här jobbet är att det just är väldigt flexibelt. Bland så här hemmakontor och vara på plats. Det är väldigt skönt, tycker jag. Jag tycker det passar mig perfekt att bestämma själv hur jag ska jobba. Och att inte ha någon som säger åt mig hur jag ska jobba. Jag heter Kevin Jämsothit. Jag jobbar som verksamhetsutvecklare på huvudkontoret i Stockholm. Jag är 21 år gammal. Har jobbat med det här kanske nu i snart 2 år. Som verksamhetsutvecklare så jobbar man på det operativa planet, i princip. Vi är liksom ute på fält, som vi kallar det för. Och då är vi ute och hjälper elevkårerna med vad som helst. Det är allt från stöttning till bara att bolla fram en svinbra idé. Idag så ska jag börja med lite administrativt arbete, som att preppa de här dokumenten som ska följa med. Därefter så ska jag åka till Strängnäs och träffa en av mina elevkårer där de ska få signera de här dokumenten som jag har preppat. Sen är det val och styrelse för verksamhetsåret. Ordförande, resterande styrelse, val, revisor, övriga frågor. Verksamheten i Sörmlands elevkårer bedrivs i samarbete med Sveriges elevkårer, med vilka båda invalda som justerat olika rösträknare. Varje år, eller varje vår snarare, så har vi en stor inspirationshelg som vi kallar för upptakt. Varmt välkommen till upptakt 2! Och de är till för elevkåren att de ska kunna hämta inspiration till sina verksamheter och liksom mingla med varandra för att utbyta erfarenheter. Det är lite en kontrast till det vanliga arbetet, men det är lite så det kan se ut ibland i alla fall. Att vi alla är med och hjälps åt under våra evenemang. Det är en ung arbetsplats, i princip. De flesta är också i min ålder, vilket är väldigt kul. För det gör att man kan få fler kompisar att hänga med under privattid. Eller bara prata med ens kollegor under lunchen, så kan man prata om i princip vad som helst.